Idag ska jag visa hur jag gör när jag sår potatisfrön. Alltså inte knölar eller groddar eller sticklingar utan frön från potatis. Det händer ju som ni alla vet att det blir små frukter på potatisblasten som nästan ser ut som små tomater. Och de innehåller frön och de fröna kan man så. Men de blir inte likadana som potatissorten man tar fröna ifrån, utan det kan bli lite vad som helst. Och det är ju det här man utnyttjar när man förädlar och tar fram nya sorter. Så om man till exempel går in på The European Potato Cultivar databas så står ofta föräldrarna till varje potatis med. Så då kan man till exempel se att den och den potatisen har den mamman och den pappan. Sen kan man följa stamtavlan tillbaka. Och nästan alla potatisar går tillbaka till en sort som heter Pattersons Victoria. Som var en av de första potatissorterna som kom till Europa. Och den har jag frön av som vi ska sätta idag. Och några andra sorter. Jag fick inga egna frön förra året för det var så extremt torrt så att plantorna tappade all frukt. Så att jag har fått lite potatis av en vän som har varit snäll och skickat till mig för att jag ska kunna odla lite fröpotatis i år också. Det här är ett tråg som jag har återvunnit från blomsterhandeln. Det har ursprungligen stått 6-pack panser i det. Men det är ganska bra när man ska göra lite såna här frösådder och brässådder. På saker som inte kräver såna jättestora mängder jord. Jag plattar till jorden lite lätt. Inte jättehårt. Men lite. Så. Potatisfrön är små och ser ut som riktigt små tomatfrön. Och för att de inte ska fara all världens väg när jag sätter dem nu så ska jag vattna lite så ytan blir lite fuktig. För då är det lättare att trycka fast. Då är det lättare att trycka fast tomatfröna, potatisfröna. Jag får sitta ner när jag gör detta och ha glasögonen på mig så jag ser någonting. Sen tar jag bara pincetten och trycker ut de här fröna med lite avstånd. Så. Då ska vi se här, detta var Early Puritan. Sätter vi en lapp där med den. Ska man sätta frön för att odla så är det lagom att sätta dem ungefär 8 veckor innan man kan sätta ut dem. Och vanliga potatisar är ju inte jättekänsliga för frost. Om de skulle komma upp lite blast och det kommer en frostknäpp så blasten ovan mark blir lite skadad så har de ju en knöl som ligger en bit ner i marken och den blir ju inte frostskadad så det brukar bara försena det lite grann och så kommer det igen. Så när man sätter sättpotatis ute då kan man vara lite modig och ofta sätta ut potatisen ett par veckor innan sista nattfrosten.
eller risk för sista nattfrost. Men de här små rackarna är väldigt, väldigt späda små skira planter i början. Och de har ju ingen potatisknöl under marken och inget jättestort rotsystem, så att de är väldigt känsliga för frost. Så här ska man vara på den säkra sidan. Vi är i slutet på mars nu och mitten på maj ungefär brukar vi ha sista nattfrosten. Eller ja, vi kan ha nattfrost fram till mitten av maj här i Skåne. Så mitten på mars ungefär hade varit lagom att sätta de här. Jag är en liten vecka sen, men det är inte hela världen. Det blir förhoppningsvis en lång sommar så att de kommer ikapp. Men 8 veckor innan sista nattfrost är ett bra riktmärke, för att sätter man ut de här och det blir nattfrost så de fryser, då är risken ganska liten att de återhämtar sig. Så man kan få med de här små rackepajsarna också. Så. När man har lagt de här fröna, de ska vara väldigt ytligt och täckas ytterst lite. Så kan man täcka dem med tunt lager jord. Jag brukar täcka dem med lite perlit. För det räcker. Och det hindrar, det håller fukten lite, men det är samtidigt luftigt. Så någonting. Jag kanske ska säga att man behöver inte ha gummihandskar på när man gör detta av hänsyn till potatisfröna. Men jag har ett fult sår på mitt finger så att jag vill inte få in jord i det. Så därför handskarna på den handen. Så, nu så ska det vattnas lite till på. Så att paliten också blir lite fuktig. Och sen så ska det in, stå varmt. Har man en värmematta så kan man ställa det på den. Annars så golvvärmen i badrummet om man har något sånt. Och sen är det bara att vänta. Det kan ta 3-4 dagar innan potatisen gror och det kan ta upp till 3 veckor. Och grovtiden är ofta lite ojämn på potatis. Det är nämligen så att potatisplantorna är lite smarta. Så de har groningshämmare i fröna. Och de har lite olika mycket groningshämmare i alla frön. Så att man inte ska lägga alla äggen i en korg brukar man säga. Så det är bara för att sprida chansen att något frö ska klara sig och gro, så har potatisen gjort så. Det är också så att det är ofta sämre grobarhet på 1 år gamla frön. 2 år gamla frön gror ofta bättre. Just för då har groningshämmarna brutits ner lite under året som har gått. Så vi får se. Vi kommer tillbaka och filmar lite mer när det har kommit upp lite potatisar. Och de kan man... Tomatblasten, sa du? Nej, så är det inte alls.